Välkommen hit till Reijmyre kyrka för andakt denna söndagen före pingst med temat Hjälparen kommer. Vi sjunger psalmen 197. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss be. Gud, som är sanningens ande, låt din nåd vila över oss och led oss djupare in i livet med dig. Vi ber om lyhördhet och frimodighet. I Jesu namn. Amen. Dagens evangelium är hämtat ur Johannes evangeliet. Jesus sade, när hjälparen kommer, som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande, som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Också ni ska vittna, ty ni har varit med mig från början. Detta har jag sagt er för att ni inte ska komma på fall. De ska utesluta er ur synagogorna. Ja, den tid kommer då den som dödar er tror sig bära fram ett offer åt Gud. Och detta ska de göra därför att de inte har lärt känna Fadern och inte heller mig. Jag har sagt er detta för att ni när tiden kommer ska minnas att jag har sagt det. Hennes
Jag vet inte hur det är för dig, men själv har jag svårt att be om hjälp. Jag tänker oftast att jag kan själv. Jag bär på något sätt med mig bilden av att ensam är stark och att jag inte vill ligga någon till last. Men samtidigt så tvekar jag sällan när någon ber mig om hjälp. För 2 år sedan bröt jag foten. Och under ett antal veckor fick jag förflytta mig med hjälp av kryckor. Trappen till övervåningen i vårt radhus blev en utmaning. Och hur tar man med sig saker när båda händerna är upptagna av kryckor? Då fick jag verkligen öva mig i att be om hjälp. För egentligen så vet ju jag att ingen människa klarar sig själv. Vi behöver varandra på olika sätt i olika situationer. Jesus såg att även lärjungarna skulle behöva hjälp i sitt uppdrag att förkunna evangelium. Lärjungarna hade förstås varandra och bildade så småningom församlingar där evangeliet om Jesus Kristus förkunnades. Men Jesus sände också en hjälpare. Den heliga ande. Hjälparen skulle hjälpa lärjungarna att gå Guds väg. Även vi får den heliga anden till hjälp på vår livsväg. Det är kanske inte alltid så att vi lyssnar efter andens röst. Vi tänker nog ofta att vi kan själva och inte behöver någon hjälp. Det är nog inte heller så lätt att alltid höra andens röst i vardagens buller. Kanske behöver vi hitta till tystnaden och vilan då och då för att kunna höra andens röst tala till oss. Ibland kommer hjälparen som en medmänniska som säger det där vi behöver höra eller som hjälper oss att bära vår börda en stund. Ibland kanske hjälparen sitter bredvid oss när det känns som att tiden har stannat och att det inte finns någon väg framåt. Den heliga ande brukar ibland beskrivas som en vind som vi inte vet var den kommer ifrån och vart den är på väg. Anders Frostenson beskriver i psalm 54 i vår psalmbok anden med orden: Anden ser vi inte, men hör hans röst. Tala till vårt hjärta ord av ljus och tröst. Anden ser vi inte, men i andens vind blir vår rädsla borta, strömmar glädjen in. Från en värld som ingen enda av oss kan se, kommer anden till oss och sin hjälp oss ger. Lärjungarna visste inte vart de var på väg, men de fick hjälparen med sig på sitt uppdrag att sprida evangelium, och de hade varandra. Under sina liv fick lärjungarna nog både be Gud och varandra om hjälp. Jag vet inte hur det är för dig, men jag fortsätter att öva mig i att be om hjälp. Jag fortsätter att lyssna efter hjälparens röst. Och då hör jag hur hjälparens röst viskar till mig. Du behöver inte göra allt själv för att bli älskad. Du är älskad för att du är. Thank you.
Låt oss be. Gud, vår hjälpare, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du som är nådens och modets Gud, vi ber om din hjälp nu när pandemin fortfarande håller oss i sitt grepp. Vi kommer till dig med vår rädsla, vilsenhet och bön om kraft, med oro för oss själva, våra anhöriga och vänner. Hjälp oss när vi nu behöver se hur vägen in i framtiden ska gå. Tack för att din heliga ande alltid finns mitt i din älskade värld. Hjälp oss att lyssna till andens röst genom allt buller och brus som fyller vardagen. Gud, hör vår bön. Gud, var med din kyrka och med din församling, med din heliga ande. Hjälp oss att hitta vägar för hur vi är kyrka i pandemins tid, då restriktioner begränsar oss. Hjälp oss att upptäcka allt gott du ger oss och allt gott du har gett oss. Vi ber om öppna ögon för att se hur din ande finns mitt ibland oss. Gud, hör vår bön. Gud, du är vår hjälp och vårt stöd. Du känner oss bättre än vi själva gör. Hjälp oss att ta emot dig när du kommer till oss och öppnar våra inre rum. Vi ber att din heliga ande ska bygga upp våra liv. Och vi ber med och för dem som bett om vår förbön. Gud, hör vår bön. Lovad vare du som genom din ande dagligen påminner oss om Jesus. Genom samme din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Så får vi tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Kom nu helige.